Rikke. Kom här, du drar i mina ben. Du får känna på pinnen. Jag trodde vi försökte dra lös den här. Kommer vi till dig. Nej men Rikke, vad gör du? Det där var inte snällt. Han dödade mig. Jag bara undrar vad den här pinnen ens... Ja, alltså var den... De andra har ju haft någon typ anledning. Men... Mm. Det är bara en vanlig pinne. Nu får ni inte komma ut. Sluta, de är instängda. Jag tar farfar. Titta vad liten pinnen är. Jag tar mig hårt. Jag gled in. Varsågod. Du gled in i hålet, kom igen nu. Jag vill också glida in i hålet. Nu är det jävla redan in. Så. Nu är pinnen på bordet. Jag tar mig hårt. Nej. Mm. Oj. Nej. Vad gör du? Vad gör du, Rikke? Det är inte vadå jag, det är hur fan lyckas jag sätta dem åt fel håll? Du har de slangen med de bena, Rikke. Ja, ja. Jag vet. Det är liksom stating the obvious. Ja. Jag får inte in den, Jessan. Kan du trycka? Ja. Han får inte in slangen, det är jo, inte lätt. Ja, jag glider! Okej. Okay. Oj. Jag fick en åkul, ja. Jag sitter back! Du sitter. Jag tar mig. Ni sitter alla fast i min röda slang och Fabbe försöker faktiskt göra något. Ja. Och vi bara virar in oss här. Fabbe fixar det här. Nej, men... Rickard, sluta nu. Tryck in den. Ja, jag försöker trycka in den, men du hoppar... Alltså, Rickard, du är i vägen. Sluta. Jag får inte in den. Jag flyttar den här lite närmare. Så. Ah, nu. Nu jävlar. Det sa vi. Ta med den. Jag tar med den röda. Fan. Men jag, vi måste ha slangen. Stoppa en blå slangen i hörn. Ja, slangen. Vi gör med den. Hur fan får vi med Fabbe då? Nu. Jag har slangen med benen. Vad händer med bollen? Av. Bollen är kvar här. Jag har två bollar. Jaha, det var slangen och bollar. Slice. Ja, men slangen har två bollar. Ja. Nej, det är två slangar. Ska jag hjälpa dig med slangen? Ja. Vi ska se. Jag kanske kan lösa det. Kolla, den står upp. Okay, min står upp. Jag tar den, den står upp. Jag är inte längre, hur fall den? Nej, jag satte i den i fel. Ja, vänta. Det gjorde ni båda. Den är fel. Då sätter vi den här på den här. Jag stoppar in den i hålet. Jag försöker rycka ut den. Så. Okay. Nej. Så, nu. Men, nej. Ta min snabel. Där. Nej, det är inte. Ta min snabel. Ordnar helt och hållet. Jag kommer. Hon kommer. Hon kommer på alla möjliga sätt. Koppla in den raka vägen in, kanske. Eller? Jag, jag ska testa en sak bara. Vad som händer nu om jag drar en grej här. Raka vägen in. Nej, fel hål. Men varför tog du mitt hål för? Varför tar ni det nu? Va? Jag får inte upp den. Ja, men vad fan? Där, nu. Röda inne. Jag försöker dra upp den. Rickard, kom hit och hjälp mig att dra upp den. Vilken? Grejen här borta. Ja, men ni pillar ju i fel hål. Nej, jag pillar inte något hål! Du ser in i den här. Jag drar den. Jag drog den. Ja, så. Den kan man köra. Åh, det där är så kuligt. Hörru, är det någon av er som har truckkort? Flytta på er, jag har truckkort. Jag har inte truckkort. Jag har truckkort. Ska jag köra? Jag har körkort, det är ännu bättre. Det räcker inte, du får inte köra truckkort. Någon gång måste vara den första, tycker jag. Men jag har ingenting, jag borde få köra då. Ja, jag och Anjo borde få köra som inte har någonting. Nej, du har inga körkort eller tryckkort, så vi får köra. Ja. De får köra, okej. Okay. Lycka till. Undrar om... Ja, just det är den här, ja. Jag kör framåt, Anjo.
kan dra andra framåt. Ditt andra framåt. Andra framåt. Så. Ja, jag ser det. Ni måste ha gafflarna ner i backen, bara så ni vet om det. Det. Jag lägger taschen. Gafflarna kommer ner sedan. Okej. Okay. Så ni ska inte ditåt. Vänster. Jag försöker. Nej, men Rickard, det är väl du som svänger? Nej, det är jag som svänger. Jag gasar bara. Vad ska vi hämta för någonting? Ni ska inte hämta någonting, ni ska lyfta på... Med maskinen, vi behöver maskinen. Nej, ni ska inte hämta maskinen. Ja, men det är slangar där borta. Det finns två sätt. Antingen hämtar ni maskinen eller så använder ni gafflarna för att lyfta upp porten. Vi gafflar upp porten då. Ja. Jag vill också åka med han håller, bara. Varför backar du? För att vi ska framåt. Ja, men kör framåt då. Låter inte logiskt, Rickard. Bara ja, men hallå. Det låter att ni inte har körkort. Ja, men jag svänger ju. Det är du som ska köra fram och tillbaka. Jag är den som styr antingen höger eller vänster. Ja, ni kan släppa spaken nu. Nej, måste du. Det är roligt. Det är roligt att hålla i spaken. Här är en ny pinne. Och nya slangar. Jag öppnar här borta. Du tog den vägen, ja. Här kommer slangarna. Ja, jag öppnade. Tryck in dem i hålet. Jag är en gorilla. Yes. Så här pinkback som man kallar dem för. Ska vi ut då? Ja, här. Och så drar jag i den här pinnen. Hade vi i den där lådan? Dra den så kommer jag. Nej, det var inte här borta kanske. Dra den så kommer jag. Måste vi ha den där lådan igen? Ja. Jag ska bara tänka efter här. Hur fan har man gjort den här? Dra spaken igen. Ska vi ha den här nu? Då kommer jag. Ja, nu kommer fan. Ja, kom. Nu kommer han. Kom nu, Fabbe. Får du också komma? Nej, men jag trodde att vi behövde låda. Nej, vi behövde inte låda. Vi har låda. En annan låda. Jaha, okej. Okay. Har du en annan låda? Ja. Nu. Vad händer om man stänger den här inne? Kan du flytta tunnan? Kolla nu. Men flytta på dig. Jag kommer inte in. Jävla tjockig jobb. Jävlar. Ja, han sitter fast. Ja, vi måste fixa hunden. Ja. Men okay. Du kan inte bara lägga i mitt huvud. Ja, det är, vi måste ha in slängar här. Vad händer om man drar den här? Då? Du rör i spaken. Det rör på sig. Men vi måste röra på den där. Nej, men du! Vad fan håller du på med? Det kommer jocka åt helvete. Ska vi ta över här? Ja, vi måste flytta på den där först. Ja, flytta på den här. Ja. Jag försöker. Jag fattar inte hur jag gör. Flytta bättre. Så, stanna den. Oh. Nej, gå tillbaka. Ja, bra. Stanna där. Nej, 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 för helvete. Jo. Vad håller ni på med? Jag lägger taschen. Ah. Vi måste ha de slangarna också. Ja, men jag fick tag i den här. Jo. Här kan vi lägga lådan. Oj. Ja. Nu ska vi hämta slangen. Kom nu, slangen. Det var nog ett av de snyggaste jag lagt den lådan. Vi hänger vid dörren. Jag får köra limbun där. Det är vi och A-lagarna som hänger på porten. Jag vet Gabby hur det är. Alltså inte att hon gör det. Utan hon jobbar på Systembolaget. Det är då. Dra lös de här väggelösen. Väggelösen! Wow, Rickard! Kallar du mig vägglös? Nu jävlar! Vägglös! Jag har ingen jävla lina. Du är ingen jävla lina. Hallå. Jag hörde något annat. Ja, okej. Okay. Som är på G. Men vars är muffins och jassa nu då? Kom här. Muffé. Ja. Muffén. Ja. Jassa. Nej. Ja. Jag behöver hjälp. Nej. Nej. Jag är inte helt hundra. Nu fick jag in den i hålet. Åh, kolla!
ska vi sätta på ugnarna? Ja, vi kom, jag, kom, jag, tror vi har, jag tror vi har kommit vidare. Vi tar livet av oss. Ja. För 100:e gången. Hej.